Nu pockar vi på uppmärksamhet, för nu handlar det om Sverigelotten. Mycket välkommen Göte Andersson från Grimsås. Tack. Du, Grimsås, storhetsperiod i svensk fotboll. Mm. Var du med på den tiden? Ja. Spelar du också? Nej, gjorde jag inte. Men du var med och tittade? Ja. Vilken hås det var du? Jag var granne med... Nyström hette någon ytter det, va? Jo, Lennart. Men... Ja, just det. Jajamän. Du, nu är det Sverige och Kenneth, just det. Grimsås, Göte Andersson, vad gör du till vardags? Ingenting. Nej, då har vi samma jobb. Du ska ta och välja en lott här nu och så ska vi göra ett skrap. Mm. Och nu hoppas vi att det här väljer nummer 5. Nummer 5. För det är den 50 då. Ja. Och då kan du börja och skrapa och jag håller... Ja, alla... Ja. Det är inte bra med den maskinen, du. Imorgon vet vi hur det har gått för Göte. Mm. 500 000 kronor. Det är spännande detta. Hundratusen kronor. Och så kommer det 500 000 på nytt. Du ska alltså ha 3 av varje. Mm. Och vi går ner på den andra våningen. Tre av varje handlar det alltså om. 125. Du har 2 med 500 000. Du har 2 500 000. Nu ska vi ta och sammanfatta lite grann. Vad har vi nu, Göte? Vi har 2 500 000. Ja, och vi har 225 000. Och en på 2,5 miljoner. Mm. 3 skrap kvar. Mm. 125 000 kronor i månaden i 5 år är det i så fall. Som det står där också. 500 000 kronor blir det till dig, Göte. 1, 2, 3. Ja, en halv miljon. Tack. Ja, men strålande. Tack. Grattis. Tack.